Hej, välkommen till News med Ross Wii. I framsätt så spelar jag och Lukas värld 8. Eller andra delen av värld 8. Och så besegrade vi Bowser. Och så kom jag till värld 9. Idag så ska vi köra värld 9 då. Eller halva värld 9. Vi börjar med värld 9-1. Och det är 8 banor i denna världen. Ja. Så de här banorna är, alltså, vissa är ganska svåra. Och sen är vissa ganska... ganska hyfsat lätta i alla fall. Så den är väl en av de lätta typ. Det går att dö på den, men förhoppningsvis så gör vi inte det. Men jag vet att jag kommer ha problem med vissa. Det är jag ganska säker på. Jag tänker på en specifik bana faktiskt. Bob-omb någonting. Den heter nog ingenting, men alltså. Ja, det finns en massa bomber och skit på den. Den är inte särskilt populär för mig. Jag brukar alltid ha problem med den i princip. Men yay, idag är lördag. Dags för Mario Bros. Wii igen. Bara 2 avsnitt kvar nu. Så yeah, hype. Sådär, 2 star coins. Och en grej man kan lägga till här då, det är att det finns inga checkpoints alls. Så det gäller att inte dö helt enkelt. För då är du ganska screwed. Där har vi en sån. Dö please, okej. Nu ska vi se, jag vill gärna ha den här blomman, tänker jag. Kanske jag kan överleva lite längre i alla fall. Nu ska vi se. Wow! Jag tror att den här... ja, precis, man kan gå ner den här. Jag vet inte om du märker att mikrofondjuret är lite bättre nu, kanske. Eller ja, lite mindre brus borde det vara. Förhoppningsvis. Yes, nu ska vi se. Oh my god, vad jag suger. Vi syns inte tillbaka där. Okej, så är jag tillbaka nu. Yes. Tung stund, men ja. Nu ska vi se, vad sa jag? Mikrofonljudet borde vara lite bättre. För nu så... har jag ställt upp mikrofonen lite högre. Så att den är närmare munnen. Så förhoppningsvis så är det lite bättre då, alltså. Men yes. Nu ska vi se. Och där har vi mållinjen. Nice. Ja. Alltså jag kan inte säga att jag gillar värld 9 riktigt i detta spelet. Alltså det, jag tycker det är svårt är det. Faktiskt. Kan jag tycka lite. Men ja, det är väl helt okej inte. 9-2. Vilken är denna då? 9-7. Den gillar jag verkligen inte. Det vet jag. Men den, ja, den är ganska helt okej. Ja, den är helt okej faktiskt. Tror jag. Jag vill bara springa igenom den liksom. Isblomma, nice. Har vi den? Men den brukar inte vara så himla svår den här i alla fall, tror jag. Vi får se. Här får man en check. Eller vad säger jag? En starcoin. Wow. Nu ska vi se. Här kan vi nog kasta ner den. Så borde den ju fortsätta det här taget. Nice. Den behöver vi inte i sig, men ja. Nu ska vi se här, om vi... Wow. Nej, skit! Oh, shit! Nu är det farligt. Vad är plattformen? Var är plattformen? Oh my god! Vi ses tillbaka där. Åker tillbaka nu. Nu ska vi se då om vi kan lyckas med detta. Utan att... Sådär, nice. Alltså, det är mycket så här små marginaler som man dör på i de här världarna. Typ som innan där. Det gäller ju liksom att lära sig alla, ja, vad man ska göra helt enkelt. Och det kan ju ta några försök liksom, så. Yes. Ska se om vi bara kan få koll på den här himla fisken. Det blir allt mycket lättare, men det är lite svårt alltså. Ja, nice. Så det är inte så mycket man kan göra liksom. Nu ska vi se, här är en P-switch. Intressant. Antar vi hoppa upp här då, eller? Kanske? Nej, okej. Okay. Nice. Varför är det en massa block? Wow, nu är det läskigt. Snälla upp. Nice. Ska vi se. Ner med dig, tack. Wow. Nice. Han kommer ta mig. Wow! Ah! Jag lever! Wow!
Levia. Okej, nu ska vi se. Warm up. Nej, menar power up. Nice. Ska vi se. Vad är sista? Star coinen. Jag ser den, tror jag. Det här kan vara lite svårt. Wow. Nice. Alltså, jag lever väldigt farligt alltså. Men där har vi det. Aj. Nu ska vi egentligen bara ner här. Frågan är... Aj, aj. Alltså, om vi bara tar den här nu och sticker. Alltså, nu gäller ju inte förlora liksom. Gäller för sig hela tiden, men... Det var nog mitt sämsta... Oh, shit. Hur lever jag? Okej. Okay. Wow. Jag lever, okej. Okay. Nice. Det gick hyfsat snabbt ändå, måste jag säga. Mario time. Gött. Då försöker vi oss på den tredje banan då alltså. Och vi får se hur det går. Jag tror jag vill använda en svamp här faktiskt. Jag känner att jag är lite svag utan det. Och nu kommer då den här 9-3. Jag tror att det är denna med bomberna. Jag gillar verkligen inte denna. Ja, vänta, det var inte den. Okej, okej, det är nog nästa då. Den här är inte heller så himla rolig för sig, men den är lite enklare. Nice. De siktar på den liksom. Så det är ju lite intressant. Wow. Hallå boys, jag dör. Nu ska vi se. Oh my god. Wow. Jag lever. Okej. Frågan är hur länge till jag gör det. Är det inte någonting här? Nej. Jag är körd. Inte. Alltså, det här är ju inte så optimalt. Här är det väl något? Nej. Vad är skiten då? Ja, där borta. Vi syns tillbaka där. Okej, så tillbaka nu. Nu ska vi se. Här ska man ner. Okej. Alltså, det är inte svårt när man vet vart man ska. Men jag menar, det var så länge sedan jag körde med. Så... Åh, nej. Det här. Nu ska vi se. Upp hit. Ner snabbt. Upp här, tror jag. Yes, sådär. Den kan vara lite tuff om man inte vet vilket håll man ska åt, men det visste jag där, så det var nice. Nu hoppas vi att vi inte dör och så vi inte måste göra om det här, för jag vet inte om jag är klar. Vänta, ska man inte typ gå hit nu? Upp i det här röret, ja. Nu ska vi se, bort med skalet, okej. Okay. Nu gäller det ju att få de här bullet billsen och inte döda mig. Okej, okay, åh, vad nära det var. Okej. Okay. Vi syns inte tillbaka där. Okej, se här nu igen. Nu ska vi se då. Alltså, om vi kan... Alltså, hur ska vi göra här nu egentligen? Det är frågan. Typ något sånt där. Ja, men det var väl hyfsat nära. Sådär, okej. Okay. Ja. Jo, men nice. Nu ska vi se. Nu tror jag att om det är inte en P-switch. Jo. Jag tror man måste vara ganska pixel-perfect här typ. Trycka på hopp. När man ska göra liksom... vi ser, där har vi den. Nice. Det var ganska lätt, måste jag säga ändå. Nu är det bara en starcoin kvar. Och det här gillar inte jag. Det här gillar jag inte alls. Men okej, okay, nu ska vi se. Där uppe en starcoin. Jag måste nog vänta på en bullet bill, va. Där ja. Oh my god. Den var inte jättebra där nu. Alltså, jag behöver någon bättre. Där kom en typ ish. Okej. Okay. Nice. Nu måste jag akta mig för den. Oh, tjena. Okej. Okay. Alltså, det är ju läskigt här. Oh my god. Okej, okay, upp hit då. Till den nu. Nice. Nu kör vi lite parkour här. Alltså. Wow, där har vi det, boys. And girls. Förhoppningsvis så var det slutet. Ja, det verkar sådär. Ja, vi hoppar bara på. Jag vill inte dö liksom. Mario time. Så nu är det bara en bara kvar för detta avsnitt. Och sen så ska vi avsluta. Wow, hype. Så vi går väl till värld 9-4. Och jag gillar inte denna. Alltså, nej, usch. Usch. Nej, jag... Den är inte rolig den här alltså. Men vi ska köra på. Jag vet att man kommer behöva isblomman snart.
Så det gäller ju att behålla den liksom. Annars blir det tufft faktiskt. Nu ska vi se här. Här var det mycket bomber. Om vi bara gör så. Nej, okej. Så kan man i swim. Än så länge har vi inte missat någonting, tror jag inte. Där har vi en sån. Här har vi lite power-ups. Det är mycket power-ups. Men det är väl bra, antar jag. För det är väl för att man behöver det sen, antar jag. Nu ska vi se. Här ska man ju... Oh, shit. Här ska man ta en power-block här då. Så bara vänta lite. Där kanske. Perfekt timing måste jag säga. Sådär. Nu ska vi se då. Wow, där kommer en bomb. Oh shit. Nu har jag ingen isblomma. Blir det ett problem eller ej? Jag tror att det blir ett problem här faktiskt. Ja, det är här. Här behöver man en isblomma. Men man kanske kan få det här förresten. Det kan man alltså. Ja, det är nog inte än förresten. Det är snart här. Men, ja, just man kan stå en på dem här. Det är två, när det är två grejer på dem, då kan man inte, ja, då börjar det liksom. Där har vi den, ja. Jag tänker att vi gör så här, kastar bort den. Så gör vi så här. Så väntar vi. Och så, nej, men, nej. Nej. Kom igen, ner, ho. Nej, det syns inte tillbaka där. Okej, så tillbaka nu. Vi får väl se hur det går alltså. Nu ska vi se. Oj. Vänta, nu är det ganska bra. Huh. Nice. Fick vi den i alla fall. Nu tror jag att det här skulle vi behöva... vänta, här får man den. Wow. Tur att jag var stor där alltså. Annars hade det varit jobbigt. Nu ska vi se. Jag tror man bara behöver en... Nej. Den behöver man inte. Däremot så kommer det här bli ganska svårt nu faktiskt. Eller ja. Det är nog inte himla svårt. Är det inte än förresten? Det är fortfarande om ett tag alltså. Wow. Är förresten det nu? Skit, jag misslyckades. Kommer jag dö är frågan. Den är på väg uppåt. Men jag har ingen isblomma så det är lika bra att bara klara av banan nu tror jag. Man skulle behöva en isblomma här och frysa den på den här plantan och gå in i röda röret. Men det gick inte. Jag förlorade min isblomma. Så vi får väl klara av banan vanligt här då. Och så syns vi helt enkelt. När jag är tillbaka där och förhoppningsvis klarar då. Kommer bli ganska svårt faktiskt, men jag ska försöka. Yes, ska vi se. Då syns vi väl när jag är vid den tredje Starcoinen, så let's go! Okej då, nu är det dags ännu en gång. Jag har varit här ett par gånger nu kan jag ju säga. Alltså jag vet inte riktigt hur man ska göra här, men vi får väl försöka på något vis. Den är lurig där. Ska vi se. Oh my god, det där var riktigt nära alltså. Wow! Okej. Kunde lika gärna dött där faktiskt. Men visst, det tar vi boys. Då gör vi så här. Och så är vi klara för avsnittet. Du. Riktigt nice. Nej, ingen favoritbana riktigt direkt. Nej, inte alls. Men visst, vi klarar liksom så. Yeah. I nästa avsnitt så ska vi börja här borta. Och så ska vi göra klart egentligen allt. Så nästa avsnitt blir det absolut sista avsnittet. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så får ni gärna ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!